Och nu, mina vänner, det är med stor glädje och stolthet jag hälsar vår nyvalde partiordförande till podiet här. Håkan Juholt, du är efterlängtad. Känn dig varmt välkommen. Tack för det. Tack partivänner, mötesdemonstranter, medborgare runt om i landet som följer vårt första majfirande. Jag har fått frågor om varför jag kommer hit till Falun och Borlänge och talar på första maj. Så som om det skulle vara något märkvärdigt. Jag vill bara säga att jag har varit partiordförande i 38 dagar. Och jag är en partiordförande som inte kommer att lova mer än vad jag kan hålla. Socialdemokratiska partiet kommer inte att lova mer än vad vi kan hålla. Man kan lita på vårt ord. Löfterna skola vi ej svika, sades det i Småland som jag kommer ifrån. Jag lovade att komma hit. Jag står vid mitt ord, därför är jag här. Löfterna håller vi. Och det handlar om politikens innehåll. Men det handlar naturligtvis också om vilka vi är som personer och vad vi står för och vad vi tror på är rätt. 38 dagar har jag varit ordförande för Sveriges största och bästa politiska parti. Jag har blivit överröst med detaljfrågor om exakt hur vi ska förändra Sverige. Vilka skatter som ska se ut på vilket sätt och vilka reformer som ska komma omedelbart. Och jag måste säga, jag förstår denna otålighet. Jag förstår så innerligt att de allra flesta nu känner att det som gäller i Sverige idag är inte bra nog. Det måste till någonting annat. Jag förstår att det är så många som omgående vill ha svar på alla frågor, därför längtan är så stor om ett annat Sverige. Vi kommer att ge svar på alla dessa frågor. Det kommer inte finnas en enda obesvarad fråga med mig som ordförande för Socialdemokraterna. Men låt mig samtidigt säga, vi vet att vi förlorade höstens val på ett så dramatiskt sätt som vi aldrig tidigare har gjort. Aldrig förr har så många medborgare vänt vårt parti ryggen och sagt att nej, vi tror inte på er. Och därför säger jag som ordförande för Socialdemokraterna, tro inte att vi ska slarva. Tro inte att vi går omkring och tror att det här är någon snabb fix som kan lösas med en 3, 4, 5 nya häftiga löften och någon häftig reklamfilm. Absolut inte. Vi ska ta oss an samhällsuppgiften. Vi ska ta oss an uppgiften att vända på varje sten, granska och studera vad som är fel i Sverige idag och vad som ska bli bättre. Och så ska vi mödosamt steg för steg bygga ett Sverige som faktiskt vilar på grundtanken om socialdemokrati. Socialdemokrati där vi känner att ett gemensamt ansvarstagande för varandra, solidaritet, inte är en uppoffring, utan att solidaritet är en investering i varandra för möjlighet till tillväxt för hela landet. Det är vårt besked. Och jag har säkert gett 200 intervjuer. Och jag har fått svara på exakt alla frågor om hur mycket bensinskatter och fastighetsskatter och rotavdrag och rutavdrag. Och nästan allting handlar om skatter. Men inte har det varit några köer av dem som vill ställa frågor. Håkan, hur ska du komma till rätta med de klyftor som växer i landet? Håkan, hur ska du bryta segregationen? Håkan, hur ska du se till att barnfattigdomen utrotas? Utan det finns ett fokus på några snabba frågor kring skatter. Därför har vi tillsatt Leif Pagrotsky att göra en ordentlig skatteöversyn. Vi kommer att komma tillbaka med en tjock katalog om hur vi ska forma skattepolitiken för morgondagen. För det lapptäcke som finns idag, det är inte överskådligt, det är inte begripligt, det är ogenomträngligt, det har inget fokus. Vi ska komma tillbaka med en skattepolitik som främjar tillväxt, som främjar kunskap och som fungerar utjämnande mellan människor. Det där snyter vi inte i med en appell eller radioreklam. Det där
Det tar tid att arbeta fram, men vi kommer att göra det ordentligt. Vi ska återupprätta en skattepolitik i Sverige som garanterar välfärdens långsiktiga finansiering så att vi kan fortsätta att vara ett välfärdsland byggt på kunskap, välfärd, innovationer, tillväxt. Vi ska inte lura oss in i denna överbudspolitik om skatteavdrag där alla avdrag just nu verkar vara politikens enda mål. Vårt mål är ett samhälle för alla medborgare, för trygga, fria medborgare med en idé som bygger på socialdemokrati. Leif Pagrotsky kommer tillbaka med förslagen. Alla kommer få ta del av dem snabbare än vad ni tror. Så är det med det. Efter 38 dagar som ordförande, partikongressen pekade ut 4 uppgifter för oss. Det första, vi ska utrota barnfattigdomen. Vi ska avskaffa barnfattigdomen. Vi ska införa barnkonventionen som svensk lag. Att avskaffa, ja det är bra. Att avskaffa barnfattigdomen, det gör sig inte genom ett klubbslag. Det är ingen enkel uppgift. Det är någonting som kommer ta lång tid, flera år av hårt arbete i kommuner, i landsting, i rikspolitiken. Men vi ska ha det målet och vi ska mödosamt ta oss dit genom att investera i våra barn och ungdomar. Vi ska satsa på jobb så att människor kan försörja sig själva. Det är det viktigaste för att bekämpa barnfattigdomen. Men vi ska också göra det möjligt att bli anställd genom rätt till utbildning som är anpassad till dagens och morgondagens arbetsmarknad. Vi ska satsa på nattis så att jag kan ta de jobb som finns där jag bor. Vi ska satsa på stöd till de familjer som är särskilt utsatta. Vi ska ta oss an denna flora av avgifter som äter sig in i skola och fritidsverksamhet som stänger ute så många barn och ungdomar. Vi ska avskaffa barnfattigdomen. Vi ska inte svika en enda liten knatte. I ett samhälle byggt på idén om social demokrati är det inte möjligt att samtidigt göra de allra rikaste ofantligt mycket rikare och samtidigt öka barnfattigdomen så att det nu omfattar 220 000 barn i vårt land. Vi tänker inte vika ner oss. Det var det första viktiga beskedet från partikongressen. Barnfattigdomen ska utrotas. Det andra där jag är inne på, det är skattepolitiken. Det är så oerhört viktigt att vi har ett skattesystem som är förankrat bland medborgarna, som är förståeligt bland oss medborgare, som är begripligt på ett sådant sätt att vi förstår hur det fungerar, vad det syftar till, att det inte spretar åt en mängd olika håll. Idag är det så uppenbart att vår skattepolitik är uttryck för kompromisser i samband med sena nattliga förhandlingar mellan olika politiska partier där någon ska pressa in någon egen käpphäst, men det har ingen färdriktning. Vi ska ha en skattepolitik som syftar till kunskap, tillväxt, välfärd, långsiktig finansiering av välfärden och det ska vara rättvist. Det var det andra beskedet från partikongressen. Det tredje beskedet från partikongressen var klart och tydligt. Vi ska se över pensionerna. Nu gjordes det en liten rolig historia av att jag hade kallat detta för överläggningar. Vi för nu samtal om pensionerna med de fackliga centralorganisationerna. Vi har påbörjat detta och det kommer att fortsätta utifrån det faktum att så många löntagare och tjänstemän i vårt land idag riskerar att inte ens få 50% i statlig pension när man går i pension. Att så många som är utförsäkrade, som går arbetslösa, som faktiskt tvingas att arbeta för väldigt dåliga ersättningar och löner kommer i ett läge där det kommer bli ofantligt svårt att försörja sig när man blir pensionär. Det där är inte hållbart. Pensionssystemet ska vara robust såväl för landet som för de invånare som lever i landet. Därför kommer vi att leverera förslag på att stärka pensionssystemet. Man ska inte behöva dricka en burk Novalucol när man får det orangea kuvertet. Pensioner ska man kunna leva på. Det är vårt tredje besked.
Och det där bygger på att det finns en bred överenskommelse mellan Socialdemokraterna och de borgerliga partierna. Jag värnar denna överenskommelse. Pensionerna ska vara långsiktiga. De ska inte förändras mellan valen. Det ska vara förutsägbart. När du är i 25, 30, 35 års åldern så ska du kunna bedöma vilken pension du ska ha. Men vi ska göra hemläxan och se bristerna i dagens pensionssystem. Sen ska vi uppvakta regeringen med våra förslag på förbättringar. Vi hoppas att de kommer säga ja till detta. Om de inte säger ja till dem, ja då blir det strid om pensionerna i nästa valrörelse. Och det fjärde beskedet var klart och tydligt. Vi ska se över alla avregleringar som har gjorts. Alla dessa avregleringar, en del har fungerat, alla har inte fungerat alls. De avregleringar som har inneburit att politiken har satt sig på läktaren för att titta på när det inte längre fungerar. Det handlar om järnvägen. Det handlar om elmarknaden och det handlar i viss utsträckning också om flygmarknaden. Vi kommer se över dessa tre därför att idag är det som så att politikens ointresse för dessa samhällsviktiga verksamheter, järnväg, eldistribution, produktion, elmarknad och flyg är ju avgörande för oss som land. Att vi ska kunna utvecklas och växa som land. Och när dessa marknader inte fungerar, då måste självklart politiken gå ner från åskådarplatsen och ta ett ansvar. Och då har vi sagt följande. När det gäller järnvägstrafiken säger vi stopp för fortsatta avregleringar. Vi säger att underhållet ska ligga i statlig regi. Vi vet att SSAB här i närheten faktiskt har missat order på grund av att järnvägstrafiken i landet inte fungerar. Och för oss som passagerare är det ju faktiskt en märklig upplevelse att vi kan koka av ilska samtidigt som vi fryser ihjäl i väntan på tågen under vintern. Det är alltså bra såväl för företagandet, för industrin som för oss som enskilda att vi får ordning och reda med sammanhållen järnvägstrafik i landet. Marknaden klarade inte den uppgiften. Samma sak gäller elbranschen. Vi ska se över dessa alldeles orimliga överpriser. Dessa tillvidareavtal som är så fruktansvärt dyra för medborgarna. Vi ska se vad vi kan göra för att politiskt på- och omreglera elbranschen så att det främjar industri, företagande och enskilda människor i vårt land. Dagens elmarknad fungerar inte. Det var det fjärde beskedet från den socialdemokratiska partikongressen. Se över de avregleringar som inte fungerar. Där de bara gynnar företagen men missgynnar företag i landet som är beroende av dem och som missgynnar oss löntagare, tjänstemän, som missgynnar oss medborgare som boende i Sverige. Vi ska ta itu med de avregleringar som inte har fungerat. Fjärde beskedet. Och jag tycker jag inte var så tokigt för en partikongress att peka ut den färdriktningen och sen får jag frågor om men vad vill du göra med Sverige? Ja, tycker ändå att det här ger en ganska bra bild vad jag vill göra med Sverige. Men det räcker inte med detta. Därför har verkställande utskott, partistyrelse, ställt sig bakom en inriktning framöver. Den bygger på fyra punkter. Och de fyra punkterna ska jag alldeles strax gå igenom. Jag ska hålla er lite i spänning och säga att de bygger på insikten om att vi står för det som vi heter. Att vi vill åstadkomma det medel vi använder och det vi heter. Nämligen socialdemokrati. Insikten om att en investering i varandra inte är en uppoffring, inte är en barmhärtighetsgärning, utan en förutsättning för att vi tillsammans ska växa och stärka. Insikten om att den som är välutbildad och känner sig välutbildad inte på något sätt är hotad av att en syster och bror lyfts upp kompetensmässigt och också blir välutbildad. Insikten om att den som är frisk inte på något sätt får ett sämre liv för att den syster och bror som är sjuk lyfts upp ifrån fattigdom och elände. Att den av oss som har jobb, ja men det är ju så det är. Kära vänner, ni hinner ju inte ens applådera allt jag säger. Ni hinner inte med.
Vi är ivriga att förändra Sverige. Vi är så ivriga så ni inte ens hinner applådera i alla de frågorna. Eller tvärtom, ni hinner till och med applådera det jag inte hade tänkt ni skulle applådera. För det tredje var ju att den som har jobb, och alla vi som har jobb, vi måste känna så starkt att mitt liv blir inte sämre för att den syster och bror som tvingas till arbetslöshet lyfts upp ur fattigdom. Mitt liv blir inte sämre. Idag är det endast 4% av de arbetslösa som har 80% i ersättning från A-kassan. Vi har under de senaste 4 åren i detta land förstört våra försäkringssystem på ett sätt som nästan är ohumant. Och det är orimligt. Vi ger ett klart och tydligt besked om detta. Idén om social demokrati bygger på att jag som inte har barn på dagis, jag förstår att det är bra att jag som inte har barn på förskolan, jag ska säga, det är ibland inte lätt att lära gamla hundar sitta. När mina barn var små, då sades det, ska du eller jag hämta på dagis? Det har jag lärt mig när jag var småbarnsförälder. Jag är otroligt väl medveten om att det heter förskola. Väldigt väl medveten om detta. Men om man inte läser innantill så kan man ibland komma lite fel. Alla vi som inte har barn i förskolan, att vi förstår att det är bra för de barnen och de föräldrarna och den personalen om vi satsar på förskolan. Om jag som inte har tonårssöner och tonårsdöttrar förstår att det är bra att vi också investerar i en fritidsgård för dessa ungdomar. Om vi har det synsättet kring varandra att mitt ansvar i ett samhälle där jag lever tillsammans med andra är större än mitt eget fotavtryck. Ja, då växer vi också tillsammans var och en som individer men också som kollektiv, också som land. Det är ju det som är den socialdemokratiska formen. Det är ju det som är grunden för vår välfärdsmodell. Och de fyra uppgifter jag ska peka ut för er alldeles strax kommer att bygga på detta. Och den modellen är ju inte nationell. Den är ju allra högsta grad internationell. Det handlar om ansvar för varandra. Det handlar om att i alla sammanhang försöka göra vad man kan för att stärka demokratin. Oavsett om det är som stöd för dessa modiga människor som offrar sina liv runt om i världen idag, främst i Nordafrika, i arabländer, för att stå upp för demokratiska fri- och rättigheter. Eller om det handlar om att stärka demokratin på den egna arbetsplatsen i Falun. Synsättet är detsamma. Inflytande, medbestämmande, demokrati, det stödjer vi oavsett om det är i Libyen, Syrien eller på en arbetsplats i Falun. Det är ett förhållningssätt till varandra som människor. Det är mycket viktigt att säga. Och när jag ändå nämner detta med den fantastiska historiska utveckling som vi nu ser i flera arabländer. Det är fantastiskt. Det skrivs verkligen historia just i detta ögonblick när vi står här. Och det är i allra högsta grad allvarligt det som sker. Det är hoppingivande, men det är samtidigt allvarligt. Och krig är allvarligt. Vi ska på alla möjliga sätt vi kan stödja demokratins kämpar. Med de medel som står oss till buds. Ibland innebär det att vi också ställer militära medel till buds. Men då är det viktigt att man som land vet vad man gör. I krig kan det gå fel. I krig går det ibland fel. Vi har sagt ja till att medverka att skydda flygförbudszonen i Libyen. Men jag var väldigt angelägen om att vi inte skulle öppna upp för markmålsbekämpning från våra Gripenplan. Av den enkla anledningen att i krig kan det gå fel. I natt har vi hört om den senaste utvecklingen i Tripoli. Jag är övertygad om att det dödande nu som har skett av Gaddafis familj var ett misstag.
Men det stärker också min övertygelse om att krig är på riktigt. Krig är allvarligt. Och därför ska vi i riksdagen noga tänka igenom innan vi säger ja till internationella insatser. Och vi ska framförallt ha en bestämd uppfattning om vad är det vi vill uppnå. Vad är det vi inte tänker göra? Och när är uppgiften utförd? Vi ska inte gräva fast oss i konflikter. Vi ska ta vårt ansvar. Vi ska ta vår del av kakan. Vi ska använda våra resurser för att skydda människovärdet. Men då misstag kan begås ska vi vara noga med vad vi anmäler för insatser. Och vi ska vara väldigt bestämda på när uppgiften är slutförd. Och då ska vi lämna över till någon annan som får ta vid efter vårt ansvar. Det är Socialdemokraternas linje. Det är att ta ansvar. Det är inte på något sätt oansvarigt, vilket har påstås av en del lättviktare. Det är i allra högsta grad ansvarstagande. De fyra vägar jag pekar framåt nu är den första. Vi ska tillsammans forma ett land som bygger på en kunskapsbaserad ekonomi. En kunskapsbaserad ekonomi från förskola, grundskola, gymnasium, högskola, universitet, det livslånga lärandet, vuxenutbildning. Vi är ett land med en befolkning färre än de som bor i staden London. Vi måste tillvarata varje människas önskan och förmåga till bildning. Vi måste investera i kunskap. Idag är det som så att 14 000 ungdomar lämnar grundskolan utan betyg. Idag är det som så att lärare och ungdomar som vill bli lärare inte söker till lärarutbildningarna. Därför det är inte tillräckligt attraktivt att vara lärare. Idag är det som så att segregationen på skolans område har nu brett ut sig något oerhört dramatiskt. Och att elever och lärare får ta över allt mer av arbetsuppgifterna själva. Samtidigt som vi ser att en del internationellt ägda globala skolbolag täljer guld med täljkniv. De tar våra skattemedel som är avsedda för utbildning. Och de landar inte i utbildning och lärartjänster utan går vidare till skatteparadis utomlands. Detta kan vi inte acceptera. Detta tänker vi sätta stopp för. Och det handlar inte på något sätt om föräldrarnas självklara rätt att välja skola. Det handlar inte på något sätt om att förbjuda vinster i de olika skolformerna. Men det handlar om att på nytt skapa en sammanhållen skola. Där vi ställer krav på de som utför utbildningarna. Där vi ställer krav som innebär att vi har en sammanhållen skola. Så att detta High Chaparral som nu pågår inom skolområdet får ett stopp. Vi sätter kunskapen före de vinstintressen som nu breder ut sig. För oss är det viktigare att vi investerar i barn och ungdomarnas vilja till lärande än att vinster ökar för de som vill genomföra utbildningarna. Och jag vill betona än en gång. Det handlar inte om förbud i dessa verksamheter för vinster. Det handlar inte om att på något sätt begränsa föräldrarnas möjlighet och elevernas möjlighet att välja skola. Men det handlar om att höja kraven så mycket så att vi vet att alla våra barn har rätt att gå i den bästa skolan. Detta ansvar ska inte ligga på föräldrarna. Det ansvaret ska ligga på oss politiker. En skola för alla, en sammanhållen skola, en sammanhållen skolstrategi. Det ger jobb. Det ger tillväxt, det ger utveckling, det kommer att stärka Sverige. Det är ett klart och tydligt besked. En kunskapsbaserad ekonomi där vi återupprättar det livslånga lärandet. Vi har hört det så många gånger, vi som var politiska aktiva ett tag. Att när det är lågkonjunktur, då har vi inte råd att utbilda oss. Och när det är högkonjunktur, då har vi inte tid att utbilda oss.
Vi måste få till detta trepartssamarbete mellan näringsliv, stat och den enskilde fackliga organisationen och löntagaren, där vi kan ha ett ständigt pågående kunskapslyft livet igenom. Att i 35-årsåldern, 45-årsåldern, i 50-årsåldern få kompetenshöja oss, kompetenslyfta oss, det är ett samhälleligt åtagande. Det kan inte endast ligga på den enskilde. Det är en nationell angelägenhet om vi ska klara den internationella konkurrensen. Vi ska konkurrera med kunskap, inte med sänkta löner och försämrade anställningsvillkor. Vi ska investera i kunskap. Vi ska bygga en kunskapsbaserad ekonomi. Och de första stegen kommer vi ta redan imorgon i den vårbudget vi då presenterar. Det är den första pekvägen framåt. Därför nu är det som så att nu står vi i ett läge där vi har att välja mellan att antingen investera för framtiden, bygga Sverige starkt långsiktigt, eller att vi just nu förslösar resurserna för vår egen tillfredsställelse. Och när man tar detta exempel med den kunskapsbaserade ekonomin, vet ni att den här restaurangmomsen som vi ska försöka närma oss lite mer i höstens budget, därför då är det dags att prata momssatser. Den satsningen skulle enligt riksdagens utredningstjänst ge ungefär 3000 jobb i restaurangnäringen. Och det skulle göra vår Toast Skagen lite billigare. Och visst skulle det vara trevligt. Men samma summa pengar skulle ge 9000 lärartjänster. Det är där det står. Ska vi satsa nu att använda pengarna för vår egen tillfredsställelse och få lite billigare mat på krogen? Eller ska vi använda hela skattepolitiken och det reformutrymme som nu finns till att investera Sverige starkt för morgondagen? För mig som socialdemokrat är det självklart. Vi ska använda det växande reformutrymmet. De pengar som finns ska satsas på kunskap, tillväxt och välfärd. Vi ska bygga Sverige starkt för oss själva, men för våra barn och barnbarn. Inte bränna av pengarna och slösa bort dem idag på att få Storskagen något billigare. Vi bygger för framtiden. Vi slösar inte idag. Och det där är då den andra frågan. Kunskapsbaserad ekonomi. Det är ett bra begrepp. Ni kommer få höra mycket om detta. En värdeburen tillväxt. Vi bejakar tillväxten. Tillväxten är självklar för att kunna fördela resurser till välfärd. Men vi kan inte förlika oss med att tillväxten ska förutsätta att barnfattigdomen ökar. Att vi ägnar oss åt rovdrift åt vår natur. Att vi förbrukar vår natur så att kommande generationer inte kan leva av den. Och att vi agerar på ett sådant sätt att löntagare, arbetare, tjänstemän förslits på sina arbetsplatser i ett ekorrhjul så att de inte orkar arbeta färdigt till pensionsåldern. Det är idag allt färre som orkar arbeta färdigt. Därför man slits ut 57, 58, 59, 30 år gammal. 45, 60 år gammal. Naturligtvis. Tänk om ni gick åt det hållet. 57, 58, 59 och sen var man 30 igen. Alltså, jag kan lova mycket men jag kan inte lova detta. Men jag ska försöka. Vi ska investera kraftfullt i välfärdssektorn. Och det handlar om att göra det möjligt att de som jobbar inom vårdsektorn, vård och sjukvård, som idag går på knäna, som idag slits ut, som idag ska ta hand om oss när vi kommer in och jobba med en sådan entusiasm och energi att man kan inte annat än beundra dem. Men alla dessa människor har det så slitsamt att när jag har gjort en turné nu på sjukhus och frågat undersköterskor, skulle ni rekommendera er son eller dotter att bli undersköterska? Samtliga som jag har träffat har sagt nej, det är för jobbigt, det är för tufft. De gör en fantastisk insats. Problemet vi står inför, det är att bara 4500 ungdomar söker dessa vård- och omvårdnadsprogram därför att ungdomarna väljer bort dessa yrken. Problemet är inte, som en del experter tror sig tro och kunna veta, att lönerna är för höga. Vilket var ett utspel som förvånade mig något.
Jag tror det är precis tvärtom. Att ungdomarna har kommit till insikt om att lönerna och arbetsvillkoren är för dåliga. Därför kommer vi redan i vårbudgeten, men än mer i höstbudgeten, presentera ett ordentligt lyft för de som jobbar inom vård och omsorg. Det handlar om fler tjänster, men det handlar också om ständigt pågående utvecklingsmöjligheter, karriärmöjligheter, att kunna växa som människa på sin arbetsplats, att kunna få mer tid till över för det man vill göra, det man har utbildat sig för att göra. Vi kommer att satsa på välfärden. Det är i allra högsta grad en viktig investering. Och investeringar mot barnfattigdom, klimatsmarta investeringar där vi bygger om lägenheter, hus, skolor, äldreboende, sjukhus. Allt detta skapar jobb och det gör också naturen bättre i framtiden. Alla dessa satsningar på det gemensamma, det kallar vi faktiskt en värdeburen tillväxt. Investera i människor, investera i klimatåtgärder, investera i löntagarna och tjänstemännens arbetsplatser. På så sätt så kommer vi också att kunna producera mer och på så sätt så kommer också ekonomin kunna växa. Kunskapsbaserad ekonomi, värdeburen tillväxt och vi kommer att, och det är det tredje, återupprätta den sociala investeringspolitiken. Den sociala investeringspolitiken, partivänner och medborgare, det är ett socialdemokratiskt signum. Den sociala investeringspolitiken är allt det, där vi inte först får svara på frågan, och hur mycket kan du betala för detta? Allt det där vi är medborgare, inte kunder på en marknad. Den sociala investeringspolitiken, den sträcker sig ifrån museer, kulturupplevelser, kommunala musikskolan, fritidsgårdarna, omsorg. Sociala investeringspolitiken, en investering i vårt gemensamma, det är ingen uppoffring. Det kommer få oss att växa, det kommer skapa jobb, det kommer göra landet rikare. Vi kommer att återupprätta den sociala investeringspolitiken som idag är satt på undantag. Och den är satt på undantag därför att i så många år, ja, det är mycket som är sjukt i Sverige idag. Den sociala investeringspolitiken är satt på undantag därför att i så många år har ledande politiker sagt vi ska krympa samhället så mycket att vi bara fokuserar på kärnverksamheter. Kärnverksamheter. Och vi socialdemokrater, vi har större ambitioner med Sverige än att krympa landet till att administrera kärnverksamheter. Vi har ett löfte om ett bättre land som erbjuder större möjligheter till utveckling och bildning. Vi har ett löfte om ett land som utrustar medborgarna med vingar. Låt mig ta ett exempel från Botkyrka där jag nyligen besökte den kommunala musikskolan. Jag träffade där en ung tjej, blyg. Ja, vem skulle inte vara blyg när där kommer en politiker? Men tuff. Och sen säger hon till mig, när jag dansar, då är jag fri. När jag dansar, då lyfter jag som människa. När jag dansar, då är det jag. Och då tänker jag, hur i Herrans namn har vi kommit i ett läge där vi inte tycker att lyfta våra ungdomar, att göra dem fria och att utrusta dem med vingar, att det inte är en kärnverksamhet för ett samhälle? Hur har vi kunnat komma så snett? Och därför kommer vi redan imorgon i vårbudgeten, och mer kommer det, att ta ett första steg att göra en storsatsning på våra kommunala musikskolor för att göra det möjligt för alla att vara där. För att ge våra ungdomar vingar så att de kan lyfta, så att de blir fria. Den sociala investeringspolitiken som handlar om de platser där du först inte ska behöva besvara frågan hur mycket kan du betala för detta?
och där du heller inte ska behöva vända i dörren just därför att du inte kan betala för det. Vi ska ta strid för den sociala investeringspolitiken. Det är idén om socialdemokrati. De fyra vägarna framför oss. De tre vägarna framför oss som jag beskrev som handlar om kunskapsbaserad ekonomi. Värdeburen tillväxt. Social investeringspolitik leder fram till det fjärde som därmed också blir vårt mål. Det blir ett innanförskapets samhälle. Det blir ett innanförskapets samhälle där vi får plats tillsammans. Och om det är som så att någon vid något tillfälle i livet tvingas ställas i ösregn för att han eller hon är sjuk eller för att han eller hon behöver vårt gemensamma stöd, då ska vi göra allt vi kan för att den tiden under paraplyet ska bli så kort som möjligt. Men vi ska framförallt resa ett paraply över vår syster och bror. Det handlar om solidaritet för varandra. Vi ska bygga ett samhälle där vi har råd med varandra. Detta skapar tillväxt. Flickan i den kommunala musikskolan, hon kommer producera bättre skolresultat därför hon har utrustats med vingar. Hon kommer att producera mer på sin arbetsplats än när hon får jobb för hon har utrustats med vingar. Det är ingen barmhärtighet, det är ingen onödig utgift. Det är tillväxtskapande att investera i varandras gemensamma välfärd. Det är vårt löfte. Och därför säger jag avslutningsvis till er, kamrater, några av er fryser lite. Men ta det lugnt, det blir snart varmare i Sverige. Ett varmare Sverige är på väg. Jag vill avsluta med att berätta för er om min yngste son Viktor, som säkert sitter på TV och tittar på detta nu och tycker att det här är sannolikt det mest pinsamma ögonblicket i hans liv. Han har varit en stor idol av pingviner. Det finns inget hem i Sverige med så många pingviner som vårt hem. Det är tavlor och det är kuddar och det är handdukar och det är julgranskulor och det är allt möjligt. Och jag tror att det finns få ledande politiker som har sett så många filmer om pingviner som jag har gjort. Där kan man ju faktiskt inför sin son upprätthålla ett visst intresse, för dialogen är ju sällan så utvecklad. Man kan ju sitta och tänka på lite annat. Men jag skulle vilja berätta för er hur det går till nu när ni står här och fryser lite grann. Hur pingvinerna organiserar sig när det är som kallast. Då gör man som så att man står tätt in till varandra. Och sen turas man om att gå in och ut. Någon står ytterst en kort stund och får kylan på sig. Och får sen gå in och värma sig. Och någon annan går ut och tar den platsen. Och sen cirkulerar man under de kalla vintermånaderna så att alla klarar sig. Är det inte märkligt att pingvinerna har ordnat samhället bättre än Fredrik Reinfeldt? Det här är lite avtörd. Vi höll lika applåder, det är populära i kameran också. Det är som Håkan sa, att det är kallt ute idag. Men jag liksom och ni andra här ute blev säkert varma inombords när vi hörde Håkan. När vi hör dig och din idé om den framtida politiken är det lätt att känna tillförsikt. Och jag ska skicka med dig ett högtidligt löfte. Vi socialdemokrater i Falun kommer att göra allt vi kan för att du ska bli nästa statsminister. Det lovar vi. Tack. En liten gåva från Falun också. Tack.